Hej, jag heter Kika och jag är ledare i Vildmarks Aventur. Jag är ledare för att jag gillar att vara i naturen och dela med mig. Jag gillar att vara ledare för att det är ett sätt att umgås med barn och vuxna, allihopa. Och alla får vara med. Friluftslivet för alla. För mig betyder det blandning. Att vi är många olika. Och vi är ihop ute i naturen. Det är det som är inkludering för mig. Och vi öppnar friluftsfrämjandet för många andra som kanske känner inte oss.